SM-finalen 50 meter bröst innan startat och vi fick höra här att Sofie Hansson slog ett nytt personligt rekord i morse, även ett nytt svenskt juniorrekord innebar detta, 30-43. Undrar vi om den tiden kan matchas ikväll. Har nu både det svenska rekordet på 100 meter bröstsim och 50. Får vi se om det är tid alltså att slå till ytterligare en gång och dra ner tiden något mer. Vi hade då Sofie för Jessica Eriksson och Vilma Ekström i morse. I mål har vi nu Sofie Hansson, sluttid 30-49. 30-49, bara 600 delar över tiden från i morse. Andra platsen, Magdalena Kuras, 31-06. Och på en tredje plats hade vi Jessica Eriksson, Södertörn, 31-08. Resultaten är godkända och klara. Svensk mästarinna på 50 bröstsim för damer, Sofie Hansson.